Varför ska hon i ert system som har fått cancer, som nu blir utförsäkrad och nu tvingas leva på socialbidrag, hur gör det henne frisk? För hon är döende. Det är ditt system. Och varje gång ett sånt här fall dyker upp så hör jag säga, just det var inte meningen och just så skulle det inte vara. Det är ni som har ryckt sönder och förstört det viktigaste tryggheten för sjuka. Mona Sahlin vet också att det system som vi hade tidigare var vare sig människovän.